Jag åker till Sankt Petersburg imorgon. Imorgon? Det är bara några dagar. Telefonera påstår att hemlig information har läckt från dem till Ryssland genom oss på Vektor. Ni är rysk personal här, va? Pashiko Valenko heter hon. When was the last time you saw her? A few weeks ago. I need a driver for a couple of days. Where is she? Tell me where she is! Так что я такого сделала? Макс Ангер. Это кто?